även Kolas nya. Har du med dig snyskåp förlåt Gunnar? Ja, den är inbyggd där. Korsnäll Gunnar, har du funnit med buddy? Ja, funnit med buddy. Yes. Korsnäll temperaturen? Nej, den är bra. Är det ju sånt att det har ju för 3 minuter sedan varit en kikkel i sån tätt snydre. Har du duftig idag? Jag trodde det var han som sa du ska duga runt. Det är bra flitteringen. Ska du syns av honom? Ska du syns av honom? Nej, det gick inte. Det gick inte. Ja, men det är också en sån här stresssituation att det är väldigt fort att... Då kan det se mer, ja. Det kommer att jävla små och helt fint. Det är uppe i båten. Jag tror att jag stabiliserar båten.
vi har fyllt vann igen. Dag 3 på aktivitetslederkurset. Hemmelig mye ny rute akkurat nå. Vi har hatt litt roligere og bedre forhold på morgenen. Da er det opphold.